Ja, men alltså, för fan, det är dags att göra något. Det är dags att se till att det blir en förändring. Alltså. Det finns tomma ställen i Norrköping. Fan, öppna upp där. Släng in madrasser så länge i alla fall. Tills ni kan fatta ett beslut som är vettigt. Jag känner nog. Då är Jonas och Rickard här tillbaka från originalstan. Och vi tänkte att vi skulle göra en liten uppdatering här. Hur det har gått för Rickard. Hur överklagan. Vad som har hänt med överklagan. För det kan ju säga att de där papperna som försvann på socialtjänsten. Lyckas ju de hitta till sist i alla fall. Ja, de dök upp på något märkligt sätt, ja. Så att, men jag menar tiden går. Vi är inne i oktober nu. Och det är ju tur att ditt tält har hållit tätt i alla fall. Ja, det är får jag vara tacksam för. Ja, nej, för vi är på väg till din... till din tältplats nu då? Ja, det är väldigt brant. Vi tar en liten. Ja. Ja. Men jag menar, det är väl runt... ja, jag vet inte, runt 10 grader på nätterna kanske. Du, det har varit... Det kan gå ner lägre, va? Ja. Jo. Ja. Det är väl blåsten och vätan som är... Ja. Och jag menar, vad fan? Nu har ju vårat... kommunfullmäktige som har lovat den här tak över huvudgarantin. Han ska ju sluta också. Ja, Lasse är på väg ut, ja. Ja, han ska ju avträda sin. Så jag har faktiskt tänkt att vi ska göra en video här snart med Sofie Jarl. Sofie Jarl heter hon, va? Från Moderaterna. Ja, jo. Här i mitten av oktober ska jag träffa henne. Okej. Okay. Och då ska vi se vad Moderaterna tycker. Och vad de vill göra för hemlösa i Norrköping. Och här har vi kommit upp till Rickards tältplats. Här har Rickard sin cykel och så här får han hänga grejer på tork. Och så här ser vi får Rickard i alla fall. Har du två tält nu i alla fall? Ja. Ett med lite kläder i, eller? Ja, jag har ett mera förrådstält, ja. Och det är det tältet som du sover i då, eller? Ja, det är det jag sover i, ja. Och sen har jag ett stort tält på som jag tänkte vi skulle titta till på. Ja. Är vi klara här? Jajamän. Men jag menar, inte funkar ju den här tak över huvudgarantin. Nej, den finns inte. Nej. Nej. För då är det inte meningen att man ska behöva bo så här i... Det här är alltså Norrköping 2020. Alltså... Ser du, här ser man sovsäcken som Rickard hänger upp på tork för att det blir fuktigt på nätterna då. Och jag hoppas ju verkligen att den här överklagan ska att de tittar på det här nu ordentligt. Därför att ingen ska behöva liksom ha det så här. Det är höst, folk blir frusna. Och även Rickard blir frusen, han är ingen robot den här människan. Nej, jag är ingen storman eller... Nej. Nej. Nej, men... Vi... Har du något mer du känner att du behöver säga? Ja, jag kan ju berätta att jag träffade en bekant idag som hade råkat ut för nästan samma sak som jag. Ja. Han hade bott på gränden och haft en fast plats i ett år. Jag tror att han är... Ja, han är...
Han är ett par år äldre än mig. Ja. Utkastad på gatan direkt. Inga varningar. Inte ens ett sånt här hit men inte längre samtal då. Nej. Han berättar inga detaljer men han har tagit ett dåsförfall. Ja. Det var vad han sa till mig så jag frågade honom. Han tänkte göra åt det. Ja. Men. Jag håller på hela tiden. Ja. Ja. Ja men det är ju sånt som man ser hela tiden när man får höra sådana historier alltså. Jo jag kan berätta förresten att jouren är oerhört populär. Ja. Kanske inte ska kalla det men i alla fall. De sex jourplatserna på gränden, de räcker inte till. Det har varit slid på kniven Ja. Jag var på väg ut dit igår kväll faktiskt. För jag har varit första reserv och kände att jag skulle nog åka in i alla fall. Jag slapp det här. Ja. En natt. Men så vart det inte. Nej, jag vart. Och Götskog bland annat som, jag menar han ligger och sover på en lastpall utanför, utanför gränden där ute. Kvarteret bredvid där, men. Ja men alltså för fan det är dags att göra något alltså. Det är dags att se till att det blir en förändring alltså. Det finns tomma ställen i Norrköping. Fan öppna upp det, släng in madrasser så länge i alla fall. Tills ni kan fatta ett beslut som är vettigt. Ja, tjejerna har ju det villkoret, de som bor på det här som heter Elsa. Ja. Att det behövs en plats där du plockar man fram madrass. Ja. I jämlikhetens namn så ska ju vi män och karar och pojkar och ja, vilka vi nu är. Ja, vad fan, släng in ett par madrasser så folk får sova inne. Alltså det här är ju. Jag menar, kolla på tältet. Det är bara tur att det håller för fukten. Ja, alltså. det håller det, på. Menar du. Men alltså, det var svinkallt härom. Ja, det var igår tror jag. Ja. Eller nordost. Mm. Vinden alltså. Nej. Men. Det är inte. Nej, det är inte acceptabelt. Nej. Så fortsätt nu att titta på originalen på stan. Och så håller vi tummarna för Rickard. Att det här ska gå vägen nu. Ha det bra.